ska ta en liten snabb titt på vad Netscape 2.0 kommer att ge, så har vi bland annat det ni ser framför er nu. Möjlighet att ha en meny på sidan och ett rullningsbart fält på sidan. Och här kan jag då klicka byta. Det här kallas för frames. Och det är någonting som kommer att kunna användas så småningom här. Och om vi går och tittar mer på vad som kommer här, så har Netscape lagt upp på sin egen sida. Vi har Java. Vi har en del plugin, bland annat för QuickTime-filmer och för Director, för Acrobat. Och det finns mycket som kommer att hända här framöver med tredimensionella objekt och annat. Så att håll upp ögonen efter Netscape 2.